Så. Tjena! Jo, idag tänkte jag att vi ska göra lite animation. Till vissa. Okej. Hur går det, Viktor? Kom, vi ska visa min hem. Kom, vi ska visa vad. Vad finns det? Jag har en sån här. Yeah, riktigt bra. Alltså, jag mördar 50 björnar med den här. Bara sköt. Jag trodde att vi var på zombielandet. Du vet, kolla, det är jorden. Vänta, jag måste bara... Ja, jävlar. Jag måste bara fixa ljussättningen lite. Ja, ljuset. Ja, ah, fan vad dörr. Bara så att ni vet, så där uppe är jorden. Vänta, så ska jag skjuta ner den, vänta. Åh, jävlar. Ja, fy fan alltså. Fan, vad det blir. Ja, jag pratar med ljusetning här. Ljusetning. Och ni vet, så är ju professionella skjutare. Så omkring. Och som ni vet, så omkring. Okej, vi börjar med att göra. Vad ska vi börja med? Att AIK bäst är dig. Nej. Svampbop finns på riktigt. Ja. Du. Ni kan göra lite reklam medan jag samlar upp skott. Reklam! Ah! Hej, det är reklam. Placerar ni Skylander på... Placerar ni Skylander på tal of power. Okej. Det är Whoop Force. Yay, Skylander's Whoop Force. Yay! Mega Ram Spyro. Okej, vi gillar inte det här. Så vi ska bara göra så här. Att okej, om vi kommer här så kan ni få se hur vårt hem ser ut. Kom. Det bor i en pricksäker kartong som är ganska mörk. Ja, det här är vårt senaste vapen som uppfunnit. En sån här... Ja, det är en sån här. Jag uppfann den själv. Viktor, ja. Det var vi som kom på den. Oj. Kolla, det är ett ljushål. Det är världens mest minsta ljushål. Ja, det var jag som skulle testa om jag var pricksäker. Jag bara sköt som en. Och så har vi kanske typ där nu. Vi borde skaffa mer ljushål, Viktor. Okej. Okay. Det gick inte. Jag ska bara samla ihop skott. Men jag just nu har ju fyr. Reklam! Ja, det är reklam. Reklam. Ja! Oh! Okej, nu börjar vi igen. Okej, om vi kommer ut lite här. Ja, så är det jävligt ljus. Jag vet inte varför som det ser ut att det var i mitt rum. Men det är fan så bra. Det är ditt rum. Du vet inte vad det gäller. Kör då! Viktor, vad håller du på med? Skjuter dig. Jag ska visa vad som händer om man skjuter sin farsa och godis kom. Inte godis. Eller jag tänker på det så är det någon katt och det är jättelätt skrämma. Kom igår. Seriöst, Viktor. Varför har du sin sportscamp-tröja på dig? Sportscamp? Ja, nej. Nej, fan. Skjut fan sönder jorden. Det är bara så att ni vet, så ni är hemma, ni kommer dö nu. Kolla in det här. Kör! Jävlar. Jag tror att vi precis kom till jorden och nu tillbaka till zombie.